Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja Robin, det blev ett målkalas här i Bern Arena 7-1 hemma mot Oskarshamn. Hur går tankarna så här direkt efter? Nej, otroligt skönt att vi kunde spela bra och studsa tillbaka efter en bra vinst senast. Vi kanske haft lite problem under säsongen och komma tillbaka efter en härlig vinst. Och det är skönt för allihopa och för hela gruppen att vinna en sån här match. Två mål från din klubba. Berätta om målen, Robin. Första målet försökte läsa honom och kunde överlista honom. Andra mål försöker bara driva på mål och få en otroligt bra passning av Leino som jag kan ta på min egna retur. Så det var sådana mål behöver man också. Vi börjar varva igång här inför slutspurten. Vad är känslan i gruppen så här med fyra matcher kvar? Jag tycker att gruppen blir starkare och starkare för varje dag som går. Jag tror när vi får såna här segrar också, när vi har pratat om att vi behöver komma ut och spela bra och vi gör det så stärker vi gruppen också. Och som sagt, imorgon har vi ett nytt test som jag tror att det kommer vara en viktig bit för gruppen och laget för att känna att just för självförtroendet att vi verkligen kan där. Ja, mindre än 24 timmar kvar till nästa match då vi tar oss an Oskarshamn igen på bortaplan. Vad blir nycklarna då? Hur laddar vi om inför den matchen, Robin? Det gäller att ta hand om kropparna idag. Äta, sömn, dricka ordentligt. Sen är det liksom, vi behöver blicka framåt. Matchen som var idag, den var idag, man kan njuta idag. Och sen, men som sagt, imorgon är en ny match och vi behöver förbereda oss för krig imorgon. Jag tror de kommer komma ut sen hårt. Förväntar du dig en annan typ av match nere i Oskarshamn än ikväll? Det tror jag absolut. Jag tror de kommer komma ut hårt från start och jag tror de kommer spela fysiskt från första början. Så det gäller att vi har huvudarna med oss och är redo för kamp. En stor snack i sina matchen idag. Baggen dök upp med en saltgurkeburk. Vad kommer det här tror du? Nej, jag vill fråga honom. Han har haft lite kramper så jag vet inte. Jag tror han har fått någon mystisk idé som han har säkert googlat fram eller någonting. Så det, nej. Han har mycket för sig, den där mannen. Härligt Robin, njuta segern och ja, vi kör imorgon igen. Det gör vi.